en dialog. Du och jag träffas på gymmet för SFI. Lyssna och läs. Du och jag träffas på gymmet. Hej, vad kul att se dig här. Detsamma. Jag visste inte att du går hit. Är du här ofta? Ja, jag har precis börjat träna här. Hur ofta går du hit? Flera gånger i veckan, lite olika dagar. Jag ser att du kör bänkpress. Hur mycket tar du? Mycket? Nej, jag skojar bara. Jag har börjat på 20 kilo. Jag är ganska klen. Du? Jag lyfter ungefär 76 kilo. Men det är inte min favorit. Jag kör hellre benpress. Där tar jag över 100 kilo. Jag kan visa hur man gör om du vill. Tack, vad snällt. Du väljer vikt. Kanske 75 kilo. Det blir nog bra. Så här. Och sen pressar du benen upp. Nej, fy, vad tungt. Jag tror jag tar lite mindre vikt. Okej, då provar vi 60 kilo istället. Blev det bättre? Ja, nu kan jag pressa ordentligt. Tack för hjälpen. Vi ses. Det var så lite. Säg till om du behöver mer hjälp. Lycka till. Vi ses. Lyssna och träna uttal. Lyssna många gånger och träna uttalet och melodin i språket. De inringade blåa orden är långa, betonade. Det ger en rytm i språket när du betonar rätt ord. Man betonar alltid de eller det ord som är viktigast. Den röda pricken visar var ordet i sig har sitt långa ljud. Det är också viktigt. Så de här blåa är att ordet är betonat i meningen. Och den röda pricken är att det här ljudet är långt i ordet. Du och jag träffas på gymmet. Hej, vad kul att se dig här. Detsamma. Jag visste inte att du går hit. Är du här ofta? Nja, jag har precis börjat träna här. Hur ofta går du hit? Flera gånger i veckan. Lite olika dagar. Jag ser att du kör bänkpress. Hur mycket tar du? Mycket. Nej, jag skojar bara. Jag har börjat på 20 kilo. Jag är ganska klen. Du?
Du? Jag lyfter ungefär 76 kilo, men det är inte min favorit. Jag kör hellre benpress. Där tar jag över 100 kilo. Jag kan visa hur man gör om du vill. Tack, vad snällt. Du väljer vikt, kanske 75 kilo. Det blir nog bra. Så här. Och sen pressar du benen uppåt. Nej, fy, vad tungt. Jag tror jag tar lite mindre vikt. Okej, då provar vi 60 kilo istället. Blev det bättre? Ja, nu kan jag pressa ordentligt. Tack för hjälpen. Vi ses. Det var så lite. Säg till om du behöver mer hjälp. Lycka till. Vi ses. Nu läser vi tillsammans. Jag läser Anita och du läser du. Du och jag träffas på gymmet. Hej, vad kul att se dig här. Ja, jag har precis börjat träna här. Hur ofta går du hit? Mycket. Nej, jag skojar bara. Jag har börjat på 20 kilo. Jag är ganska klen. Du? Vad snällt. Det blir nog bra. Nej, fy, vad tungt. Jag tror jag tar lite mindre vikt. Det var så lite. Säg till om du behöver mer hjälp. Lycka till. Vi ses.